som vil prova? Jag vill ha te stopp, tack. Ja, så det vill hon lilla fröken. Jag är ingen fröken. Kan du sköta en sån här då? Jag visste inte att man fick lära sig sån på flickskolor. Jag ska faktiskt bli polis. Oj, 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 oj då. Tre skott, tack. Passar det nu, Nisse. Skott kommer. Träff! Ja, ja, ja! Oj då! Ja. En lyckträff. Ja. Ska vi se här. Andra skottet, gott folk. God. Oj! Träff! Ja, ja, ja!